fyller år idag, vem kan det vara? Någon fyller år idag, vem kan det vara? Jo, Victoria fyller år idag, hipp, hipp, hurra, hurra. Jo, Victoria fyller år idag, hipp, hipp, hurra. Någon fyller år idag, vem kan det vara? Någon fyller år idag, vem kan det vara? Jo, Victoria fyller år idag, hipp, hipp, hurra, hurra. Victoria fyller år idag, hipp, hipp.